Så, nu ska vi ut och grilla. Eller hur? Blir det mysigt, Ellis? Ja, det blir det. Det här blev ju eld direkt. Bra jobbat. Ska vi ta fram korv och bröd och ketchup? Kalle, vad är det där vita i mitten? Det är Telles menge. Den behöver vi inte. Varför tog vi med den då? Ja, utifall att vi skulle behöva. Vi visste ju inte hur länge vi skulle vara ute. Oj, titta! Ja, du ska bara hålla still. Aj, aj, aj. Inte så nära. Bara hålla still ska du göra. Så här. Alldeles så. Så vill du hålla det igen. Bra. Ja, nu kan jag ta över. Tellus, din korv ligger ju där. Där ligger din korv. Där, Tellus. Där. Tellus. Starkt det, Therese.